För att åkaren ska vara så energieffektiv som möjligt så är det viktigt att de sätter tekniken under hela loppet. Scania Super har en teknik som gör att den jobbar effektivt. Tillsammans med en bra förare sparar den upp till 8% bränsle jämfört med våra tidigare lastbilsgenerationer. Våra åkare anpassar sin teknik utefter hur terrängen är utformad. Allt ifrån lögnstakning till intensiv åkning i backar. Scania Super har vår bästa motor någonsin och passar för allt från korta distanser till långa, tuffa och tunga transporter. Ja, men våra atleter då, de har ju olika växlar i fri teknik och vi har ju växel 3 som är en väldigt vägvinnande teknik då. Vi har växel 2 som är våran uppförsteknik som vi använder när vi åker uppför och så har vi växel 1, då är det riktigt brant. När vi ska upp för slalombackar så får vi använda oss av den växeln. Scania Super har en mjuk växling som anpassas automatiskt efter terräng. Det ger riktigt bra kontroll och komfort. När våra atleter åker utför så är det viktigt att krypa ihop väldigt mycket för att minska luftmotståndet. Och det är för att vi vill komma ner så fort som möjligt från den här backen. Scania Super är, precis som våra andra lastbilar, designad för minsta möjliga luftmotstånd. Retarden nyttjar drivlinans kraft till att ta koll på hastigheten i nedförsbackarna. För Scania Super behöver tänka på hastighetsbegränsningen. Det behöver inte superatleten.